Kronprinsessan Victoria är rörd, här hyllar hon nära vännen. Han har betytt så mycket. Kronprinsessan Victoria delar ut massor av priser varje år, och det är sällan som prisdagaren står henne så här nära. Men i eftermiddags fick hon chansen att hedra sin vän Jan Eliasson inför en jublande publik i det mäktiga posthuset i Stockholm. Och Hans och Victorias vägar har sannerligen korsats under åren. Jan Eliasson har ju både varit FNs vice generalsekreterare, ambassadör, utrikesminister och chef för Stockholms fredsforskningsinstitut. Men framförallt har Jan Eliasson också fungerat som Victorias mentor under många långa timmar och förtroliga och engagerade samtal. Och det blev ett kärt återseende uppe på scenen. Det var Raoul Wallenberg-priset 2024 som delades ut och Palmsalen var fylld till sista plats. I vimlet fanns både medlemmar av Raoul Wallenbergs familj och överlevande från hans räddningsaktioner. Och Jan Eliasson var rörd. Vi lever i en värld där Raoul Wallenbergs gärning behövs mer än någonsin. Det här är ett av de finaste pris jag har fått, sa han och lyfte bronsportföljen, en kopia av Raoul Wallenbergs egen. Kronprinsessan Victoria på Raoul Wallenberg-priset 2024. Raoul Wallenberg-priset delas ut av Raoul Wallenberg Academy, som grundades år 2001 av Raouls syster Nina Lagergren 1921-2019. Prissumman är på 100 000 kronor och prisceremonin hålls alltid den 27 augusti, på Raoul Wallenbergs dag.